Vinet smakar som bensin med en eftersmak av ruttnande djur. Så här stora är dessa. De är... Fy fan vilka kulor. De här är ovanligt stora. De brukar inte vara riktigt så här stora. Men de är goda. Apjärnbordet där är ju så speciellt också. Är det är en apa i levande. Och öppnar skallen. Lyfter av, liksom tar en hammare och mejsel. Öppnar upp längs skallen. Lyfter av det och äter hjärnan medan apan lever. Nej men alltså varför? Ja, det är fruktansvärt. Det är absolut fruktansvärt. Det är precis som här borta på väggen där. Ja, men det är... Alltså att tillaga fisken när den fortfarande rör sig och bläckfisken ställer sig upp och... Ja men det finns ju ingen anledning. Alltså vill man nu äta aphjärna, jag skulle inte vilja göra det, men då kan man ju faktiskt i alla fall döda apan först istället för att äta den medan den fortfarande lever. Det är bara tortyr, det är bara grymheter. Mm. Och det är en av få saker som jag inte skulle kunna tänka mig att äta. När det är liksom bara grymhet så har jag ingen som helst vilja att prova. Varför har parasoll här istället? Ja. Men den har jag ätit. Det är Kanada väl, och Australien. Nej, Australien är det. Kanada också har jag hört. Ja. Och den körde jag på mackan faktiskt, vissa månader i där. Är det som sån här surrust, nej mesust? Jag vet inte riktigt vad det är, helt rest, svart. Är det inte en restprodukt? Ja, rest gästextrakt. Ja, precis. Vad är det sjukaste du har sett här, Habba, i museet? Jag har inte gått runt hela, men det är de levande djuren, det blir man mest... Upprörd. Ja, precis. Och sen marsvinen här som de klär ut när de har festivalen. Ja, man ska inte leka med maten. Nej. Det är ju levande djur. Fisk och bläckfisk. Här ser man. De kravlar runt och vissa, det är, vad stod det här, 6 per år ungefär. Som dör av att bläckfiskar armarna. Sugkopparna sätter sig i halsen så de kvävs. Och det är för att de kravlar runt fortfarande på tallriken, bläckfiskarna. Mm. Och fiskarna liksom chippar efter luft när man sitter och äter dem. Ja. Det är bara hemskt. Men kolla, den här är också rätt sjuk. Här tar man sälhud. Sen så slänger man in döda fåglar, typ 500 små arktiska fåglar. Sen gräver man ner dem och sen får det fermentera. Mm. Och att man kan ta av huvudet och suga i sig safterna ifrån fågeln. Beskrivs som gorgonzolaost. Ja, det blir så äckligt. Och är det denna med larver? Jajamän. Åh, oh, de lever ju där. Plocka bort. Det är riktigt. Ja, det är klart. Det är klart. Det är plocka skönt. Bort den så ni kan se vad det är. Vad fan? Det är alltså, man tar en hel pecorino, skär upp toppen och så kommer ostflugor och lägger ägg i. Upp till 800 ägg i samma ost. De kläcks, äter osten, bajsar ut osten, sen äter man de levande larverna och deras avföring. Och de kan hoppa upp till 15 cm, så det gäller att hålla för ögonen när man äter. Annars kan de hoppa upp och bita sig fast i hornhinnan. Hornhinnan lossnar. När man äter så måste man tugga ordentligt, annars kan de överleva i magsäcken och bara se genom tarmarna. Ja men vad fan? Så det är en ganska farlig... Det är en riktig... Och det gör italienarna? Sardinien i Italien, precis. Det är en riktig challenge det. Ja, det är challenge. Bli inte blind och dö inte av att de äter upp dina tarmar, challenge. Fy fan. Så den är olaglig att köpa och sälja. Är den olaglig? Den är olaglig att köpa och sälja. Man får göra den själv, vi har gjort den här själv. För eget bruk är den. Det är inte olagligt att ha larver i en ost. Nej. Men det är olagligt att sälja kassemars. Men alltså, kan de hoppa nu? Ja. Okej. Okay. Sätt tillbaks glaset innan det går åt helvete. Många saker är ju för att bevara mat. Ja. Innan vi hade kyl och frys så behövdes det. Vad är detta? Det här är foie gras. Det är tvångsmatade gäss eller ankor. Så man kör ner en sån här gavage hela vägen ner i magsäcken. Pumpar ner en risgröt och ser till så att levern växer upp till 3 gånger storlek. Sen äter man den. Sen äter man den och tycker att den är jättegod. Lyxig, det ser ju ser ganska fruktansvärt ut. Inte så trevligt ut. Är det levern man äter eller är det hela ankan som är... Liksom... Man äter hela ankan men det är levern som är foie gras. Ja. Och det är ett skyddat namn så man får inte sälja det som foie gras om man inte använder den här metoden. Precis som ja men då vet man i alla fall att man inte ska köpa foie gras. Precis, man kan äta... anklever som inte är foie gras. Men står det foie gras så är det den här metoden som används.
tror. Fy fan. Ja, verkligen. Vi har en liten svensk special här borta också. Vi har bäverpojk. Så det här är analkörteln från en bäver. Just det. Som man lägger i sprit i vodka. Det här har legat nu i 7-8 månader. Vi har ändå spett ut den 2 gånger. Så att den är... Det här är bara liksom halva styrkan. Smakar lite tall. Våt päls. Lite gott. Det är väl också analkörteln använder man väl till parfym? Eller? Ja. Ja, det är en av 4 animaliska produkter man använder för parfymtillverkning. Man använder för att göra vanillin. Ja, används i medicin. Innehåller salicylsyra. Så att det är en mångsidig liten körtel det här. Stackars bäver. Bäverröv. Nej, jag är inte med på det. Så man bara tar ansiktet, trycker på knappen. Danny. Så kommer det en gul. Danny. Ja. Då sätter du på knappen här. Ja, in med ansiktet. Så tryck på knappen här till höger bara. Tryck en gång. Ammoniak. Så håll kvar tills lampan slocknar. Tror du att du skulle attackera dig? En, ta ett par doftar till. Eller är det samma? Det är samma lukt. Ah, okay. Det är 4 olika lukter. Wow! Det känns lite som att man fiser i ansiktet. Det är en lite speciell känsla. Sådär! Ja, fy fan. Det var där den sprutade precis i huvudet. Den kommer där på sidan. Nya emotes till kanalen. Ja. Det var en liten del av Disgusting Food Museum som finns här i Karoli i Malmö. Är ni nyfikna på att dra hit? Dra hit! Massa konstig, annorlunda mat, massa sjuk mat. Och en del mat som man bara tycker är helt vanligt. Som godis till exempel, lösgodis. Gilla, prenumerera. Och så ses vi i nästa video. Hej! Kom ut lite, tror jag. Det här ska bra med. Jag tar lite servetter.